62, om den är lagrad här. Sen 1972. Bra. Du kan ta in Dompa när underverket gör entré. Underverket? Ja, var inte orolig. Du kommer förstå när du ser henne. Hej. Jag har aldrig varit här. Just nu är det fantastiskt. Vad brud du är. Var det soligt där du var? Det är soligare här. Och ljusare. Varmare. Sluta nu, jag blir generad när ni är sådär. Hur är jag då? Tala om för mig, du som ser mig. Om ni har tid. Förlåt? Ingen fara, jag har också varit förälskad. Visserligen många år sedan nu. Slutade väl inte helt lyckligt, men strunt i det. Livet går vidare. Men vecka är det ju måndag igen. Det var tråkigt att höra. Ingen fara, fröken. Jag har upplevt massor av fröken.